Vad ska du leverera? Jag ska döda din jävla fitta! Kan den här mannen heta någonting annat än Sida? Nej då, Sita. Kära mötesdeltagare. När den nya morgonen gryr, då gör vi rent hus en gång för alla. Kära mötesdeltagare. Så gör vi rent hus med bögsvinen, kommunistjävlarna, narkomanasen, åldringsvården som bara kostar massor med pengar. En äcklig svart människa som odlar morötter i parkett. Och då, när det nya morgon gryr, då brinner alla ugnarna från tidig morgon till sen kväll. I det nya Sverige har vi inte plats för svaga individer. Ju. Är det två män som sätter på varandra i rövsmöret, va? Fy fan! Jävla vidre, säger jag. Nu gör vi slut på bögsviden kommunistasen. De jävla handikappade kriminella narkomanerna som bara tar upp vår tid. Det är dags att säga nog. Sverige vill ha frid. Sverige vill ha ett vitt och fint och land utan några morötter i parketten. Kom igen. Sköt emot. Världen har ingen plats för defekter. Ja, det är ju inga ursäkter för några defekter. Tack, när det nya morgonen gryr. Vad har hänt med mig egentligen här? Nya morgon.